På One Partner Group i Växjö har vi lång erfarenhet av att hitta kvalificerade tjänstemän. One Partner Group, Sveriges lokalaste rekryterings- och bemanningsföretag. Hej och välkomna till det andra avsnittet av Slutspelsextra. Med oss här idag i studion har jag Dennis Everberg och Emil Pettersson. Välkomna. Tack. Tack. I fredags drog kvartsfinalserien igång. Igår spelades kvartsfinal 2 i Malmö Arena. Börja med två målsunderläge som ni vänder och vinner i overtime 3-2. Emil, kan du sammanfatta gårdagens match lite? Ja, men som jag säger, få ett 0-2 underläge i baken och ser väl inte jättebra ut just då, men vi lyckas jobba oss in i det och göra två mål och tar i förlängning och vi får med oss en packout ut isen där och sen i powerplay vet vi att vi är vassa, så det var skönt att avgöra. Ni förlorar första matchen här hemma i Vida Arena. Dennis, vad pratade ni om efter den matchen? Samma sak som vi pratade om egentligen inför, som vi pratade om idag. Det är att hitta tillbaka till vårt spel. Och vi känner att vi har mer att ge och det är väl de knutarna vi försöker lösa upp för att komma dit. Ja, efter mycket dramatik och spänning så vann ni i overtime igår. Ni båda ligger bakom två av gårdagens matchmål. Emil, jag tänkte du kunde få berätta lite om det första målet. Ja, det är lite slumpaktigt egentligen att Dennis får pucken. Så att Welch tappar skär och ramlar. Och jag skriker ganska högt att jag vill ha den. Och han får in den och jag försöker bara få över från min backhand till forehand. Och skjuter ganska fort och den går in i bortre. Mm, och ganska sent med en minut kvar i andra perioden så kvitterar Erik Josefsson ställningen. Och det står 2-2. Vad pratar ni om inför tredje perioden, Dennis? Nej, men egentligen det som vi att hitta tillbaka till det spelet. Vi känner att under matchen att vi letade väl efter det spelet som vi vill spela. Och vi, som sagt, vi lyckades inte riktigt hitta det under matchen igår. Och det var väl det vi snackade om, att komma tillbaka till det. Men vi jobbar hårt och sen riktigt inte få till det. Men det var skönt att se den. När vi känner att vi får ettan där så känns det ju oerhört mycket lättare. Och så har vi en stark tro på att vi kan vända matcher där vi gjort under hela säsongen. Ni går ut, tredje perioden blir mållös. Sen i overtime, powerplay, så sätter ni avgörandet. Dennis, det är en fin passning från dig till Emil. Berätta lite om målet där. Ja, men jag tror vi har under hela powerplayet som vi är inne så har vi rätt så bra chanser. Och det är Palla som skickar ner den till mig. Jag ser väl att jag får lite yta och så vet jag att jag har Emil bort. Så det var rätt så enkelt att hitta honom och skönt att sätta dit. Hur skönt var det att kvittera matchserien? Oerhört. Jag vet att vi har tjatat mycket om det och senast var Brodecki i studion och vi pratade lite om er formationskemi. Han tyckte hårt arbete och att ni hjälper varandra mycket ute på isen är anledningen till er fina kemi. Vad skulle ni säga till det? Ja, jag håller med. Ska man säga, vi brukar kugga i varandra ganska bra. Vi åker mycket skridskor ihop och jobbar hårt som man säger. Och vi är ganska bra och kan vinna mycket puckar i anfallszon och så där. Det är oftast så vi skapar våra lägen och våra mål. Jag kan tänka mig att vi jobbar med att ta just det, att vi ger inte motståndarna så mycket tid när vi vinner. Vad säger du om att spela med Emil? Nej, men som jag sa, så som Brodecki sagt också, vi hjälper varandra över hela banan. Och alla lagen spelar oerhört bra defensiv och det hjälps man åt så kan man lyckra upp de flesta defensiven. Ni har varit ute och åkt lite bil med er assisterande tränare Jörgen Jönsson. Vi ska kika lite på hur det ser ut. Då har det blivit dags för mig att hämta upp en av Sveriges absolut största vinnarskallar och grymt välmeriterad hockeyspelare som numera är tränare. Han är
assisterande tränare i Växjö Lakers. Jag pratar om Jörgen Jönsson. Här står han i solen och väntar på att bli upplockad. Tjena! Hallå! Välkommen! En snygg bil. Sint. Eller hur? Va? Den har vi fått låna från Skoda. De har premiär faktiskt i helgen på den här. Skoda Kodiak. Mm. Riktigt coolt. Trevligt. Ska jag åka med? Ja, hoppa in. Här är fint. Man sitter högt och stadigt här. Härligt. Det sägs ju att du är en av de största vinnarskallarna som går i ett par skor. Känner du så? Ja, det. Jo, när det blir så där liksom. När det är något jag verkligen, verkligen vill vinna, då jäklar liksom. Då är det all in, så fullt ut på alla möjliga vis. Men inte fusk? Nej, men jag tycker inte det. Sen kan få motståndarna kan tycka att du tänder för mycket på reglerna och sådär, men nej. Man vill inte spela cup med dig en sommar. Men det är inte så viktigt att vinna. Nej, det är inte det. Det är inte så superduper viktigt liksom att jag blir sur och så. Hockeymatch var alla dagar i veckan. Det finns andra saker. Men det är just in i... Ja, men nu också. Alltså, killarna inte liksom levererar, tycker jag. Det kokar i mig. Så. Mm. Inte att de... Hur trattar du ner det till konstruktiv kritik då? Ja, det kommer inte alltid ut så mycket konstruktivt. Jag har varit inte de ett par, tre gånger i år och bara löst ur mig det där dåliga. Men annars så, som jag sa, det bubblar upp och sen så liksom när någon sån här halv minut eller fem minuters distans, det är lite olika, så då finns det ju att det här vill jag inte vara med om igen. Hur undviker jag eller vi då? Det här. Då hamnar man ju ner mer i liksom en lösningsfas. Liksom. Då försvinner det här svarta, tråkiga tecknet som man hamnar i. Liksom. Men föddes du som en vinnarskalle eller någonting som har växt fram under åren, tror du? Kanske så? Ja, men det växer nog fram, det tror jag. En annan batalj hemma, liksom. Samma intresse. Det skiljer två av mig och Kenny. Två grabbar. De är mer än en gång tävlade i allt. Så Kenny, story kring Kenny är ju liksom när han förlorade kort, spelat den här kortleken. Den var ju över hela vardagsrummet liksom. Och jag satt och skrattade liksom och sådär. Och sen så när jag förlorade i innebandy eller pingis mot Kenny så var ju racket ut genom fönstret liksom. Så att det byggs upp en sån vill inte förlora rossan börjar och sen så vill inte förlora i hockeyn eller vad det nu är då liksom, det bygger man på hela tiden. Det är viktiga saker och ting känns ju mer vill man ju framgång också. Men det har du också gjort, du har ju vunnit fruktansvärt mycket saker. Du har vunnit två OS, VM, hur många SM-guld? Fem som spelar. Och du är också den enda som har vunnit OS, VM och SM-guld, nationellt mästerskap på samma säsong. Ja. Det är ju sjukt stort. Jo, men alltså det är klart jag är jättestolt över. Men förstår du hur stort det är? Nej. Kanske mer och mer nu. När jag spelar så pratar jag aldrig om det som har varit. Det är klart att jag visste om det, jag hade det med mig någonstans, men det var aldrig något som jag nämnde, för man bedöms ju alltid utifrån kvällens prestation eller dagens prestation. Liksom. Det har ingen betydelse om jag gjorde tre mål igår och vi förlorar idag. Liksom. Så, men nu när jag slutat så mer och mer pratar jag om det. Jag mår ju jäkligt bra när jag liksom känner efter att ja, shit, alltså det är inte alla som får vara med om det. Och, och jag hoppas och tror att jag har haft en stor del i alla de framgångarna också.
liten pusselbit i det stora lagbygget. Ja, han är verkligen en vinnarskalle, Jörgen. Vad säger du om honom som tränare, Emil? Han är bra. Han har vunnit mycket och vet vad som krävs för att vinna. Så det han delar med sig av, det är bara så gott. Dennis, i 24/7 kunde vi se en liten diskussion mellan dig och Jörgen på bänken. Är det ofta den typen av diskussioner i båset? Nej, det händer väl inte så ofta. Just den här situationen var väl bara oense om en grej. Och jag tyckte en sak och han tyckte en annan. Så det, men det händer inte så ofta. Nej, härligt med känslor. Hörrni, ni har en sak gemensam. Ni har faktiskt inte spelat SM-slutspel innan. Hur kul är det för det första? Nej, men det är jättekul att spela slutspel. Alla matcher betyder så oerhört mycket. Och det, man märker på stämningen runt om på läktaren och allt. Så att det blir en helt annan atmosfär. Hur svårt är det att ställa om mellan matcherna när det är så pass tätt, Emil? Inte så svårt alls faktiskt. Inte hittills i alla fall. Men det är ganska skönt också när man tar som när man förlorar första matchen. Det känns piss direkt efter. Men då vet man att det är bara två dagar tills man kan ta revansch in. Malmö har verkligen bjudit upp till tuff kamp. Vi har haft svårt att få fast dem. Dennis, vad krävs för att ni ska ta hem segern här hemma imorgon? Nej, jag tycker att det är upp till oss att vi ska hitta tillbaka till det vi är bra. Och gör vi det så vet vi. Det såg vi under serien också. Att då spelar vi oerhört bra. Hörrni, sedvanligt så ska vi köra 5 stycken snabba frågor. Det är en tävling. Kan man svaret så säger man sitt namn. Svarar man fel så går frågan över. Okej. Okay. Temat är Malmö. Hur många spelare i Malmös trupp har spelat i Växjö Lakers? Svara då. Emil. Svara då, snabbt. 3. Det är fel. Fan. Jag kan inte säga fan. Vad fan säger jag? Jag sa 2. Säg 3. 2. Nej. Ingen får rätt där. Rätt svar är 5. Ja, jag kom bara... Jag kom bara på Nilstorp. Nils Taup, Rakhshani, Noah. Oj. Vilka är det med nu? Alsenfelt och Alsenfelt. Nisse Andersson också. Just det. Hur många säsonger har Oskar Alsenfelt spelat i Växjö Lakers? Emil. Ja. 2. Det är fel. 3. Det är rätt. Har du någon aning? Du har 1-0 till Dennis. Tredje frågan. Hur många år sedan var det Malmö spelade slutspel senast? Emil. Ja. 15. Det är rätt. Och det är kvitterat. 1-1 inför fjärde frågan. Den här är lite tricky. Hur många kilometer är det mellan Vida Arena och Malmö Arena via Ljungbyhållet? Nu får du svara. Hur är det med geografin? Ja. Är det den som kommer närmast eller? Kan vi göra. Okej, okay, ja. Du börjar, jag vill börja. Ja, då säger jag 250. 250 euro. Men, jävla torrhuvud. Jag får vinna. Rätt svar är 248. Nej! Miljonen. Fan. Emil, du har fortfarande chansen. 50 sista frågan. Idag släpptes biljetterna till kvartsfinal 5 som spelas här hemma i Vida Arena på lördag. När är det nedsläpp? Dennis. Ja. Och så lördag. Ja. 15-15. Det är rätt. Svår fråga. Men det är två starter på lördag. Och så, ja, det är två starter, ja. Jag vet. Du vet att vi spelar tidigt. Nej. Jo. Jag chansar. Jag förlorar någonting. Emil, jag vet att det är tungt. Förlora, men du får se dig besegrad av Dennis idag. Mm. Nej. Jo, kom igen. Nej. Lite gammalt.
Biljettförsäljningen tickar på för fullt både till morgondagens och lördagens match. Hur viktigt är det med ett härligt tryck ute i arenan? Nej, men skapa en atmosfär, så det är oerhört kul. Man känner av det när man åker ut på isen och det är fullsatt, så det är riktigt kul. Då siktar vi mot en fullsatt Vida Arena kommande matcher här. Tack så mycket för att ni gästade. Tack. Tack själv. På One Partner Group i Växjö har vi lång erfarenhet av att hitta kvalificerade tjänstemän. One Partner Group, Sveriges lokalaste rekryterings- och bemanningsföretag.